Nej, det är väl så idag att idag vet man inte riktigt vad man ska tro på och vem man ska tro på och vem man kan lita på. Nästa låt handlar om en bekant hemma, Holger, som insåg det. Det liknar fanns av Holger när han gick där vägen fram och frös, och det var minus 32. Ja, det liknar fanns av Holger, och det är synd och skam att nu för tiden finns det då visst ingen man kan lita på. Den kvinnan som en gång svor mig evig tro bedrog mig med en handelsombudsman från Örebro. Efter 15 år tillsammans var det avsked som jag fick. En föraktfull fnysning och en hånfull blick. Det liknar fanns av Holger när han gick. Ja, det liknar fanns av Holger när han kom till järnvägsbron för att ända sin förtvivlan med ett hopp. Ja, det liknar fanns av Holger, men nu ges ingen pardon. Och han tittar upp mot brospannet och han masar sig dit upp. Där låg han sen och väntade och bidade sin tid. Snart skulle allt vara över, snart skulle han få frid. Ja, där låg han sen och väntade och lyssnade och såg. Minut las till minut, men inte fan kom det något tåg. Det liknar fanns av Holger när han låg. Ja, det liknar fanns av Holger när en timme hade gått. Han kände hur han nästan frusit fast. Det liknar fanns av Holger, men det borde man förstått att statens järnvägar helt cyniskt och hänsynslöst och krasst struntar i om en stackars olycklig själ i väntan på tåget nästan fryser ihjäl. Att man ska tvingas att riskera liv och lem för att hoppa under tåget som ska gå 12:25. Ja, det liknar fanns av Holger och gick hem.